Eller klem inte med där det är ont. Eller klem, eller klem. Eller klem. Men jag måste ju få ut det. Jag får märka det jävla dåligt. Jag kan jag filma om det och lägga ut det på YouTube. Nej, det gör du inte. Ska, jo, jag ska göra det helt. Lägg ut det på YouTube, Hampus. YouTube. Nej, Hampus. Hampus, seriöst. Det är ett jävla sur liv. Jag ska skicka den till dig ikväll. Nej. Men Hampus! Va? Allt det här kommer ut på YouTube sen. Nej, Hampus, seriöst, jag blir så jävla sur. Hallå, nej, men seriöst, om du har min familj som är så hubbar av dig. Åh nej, vad rädd jag blir för er två. Ni ser så... Ni ser väldigt skräckinjagande ut. Åh, jag har en film, Oj, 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 vad jag ska lägga ut det på YouTube. Oj. Oj, jag kan inte hångla lite. Hampus, jag lägger inte ut någonting på YouTube. Jag lägger ut vad jag vill på YouTube. Vad sa du? Jag lägger ut vad jag vill på YouTube. Nej, det gör du inte. Allt på YouTube. Jag kommer, allt det här kommer att lägga ut på YouTube. Nej. Någon kommer det vara en massa rolig bakgrundsmusik. Nej. Jo. Nej. Sen ska du ha en hittemustasch. Det gör det.